Malmö och Stockholm? Nej. Uppenbarligen inte. Jaha, ja, nu funkar Kalle. Då är det bara effektljudet som vi inte har. Det är precis tyst i lurarna. Här då passerar han ut vid 900 meter med Ekon som trea några sekunder bakom också. Det är inte så farligt. Det är bra det. Stora Belgien går ju riktigt, riktigt hårt här. De har spräckt upp den på hela här i början. Lite grann till om banan, Kalle. Det är lite upp och ner naturligtvis. Men... Ja, men det är ganska långa backar, slagknutor, och det är inga riktigt branta backar. Det är in till skjutning, sista backen in mot skjutning. Där är det. Det funkar fortfarande inte. Nej. Ja, men... Det funkar inte! Hallå! För det här naturligtvis, men vi kan inte göra så mycket om det inte, vi har haft hjälp av fyra tekniker, men det är som det är just nu.